Så där. Välkommen till mitt sagotält. Här har vi hunden och grodan. Nedanför kullen fanns det ett hus och dörren stod på glänt. Hunden sov så gott. Och grodan hoppade närmre. Hopp, hopp. Mm. Mm. Ja, grodan hoppade in. Oj. Men sen fick den smyga. Wow! En klocka! Mm. Och ett akvarium! Wow! Åh! En hatthylla! Grodan ville verkligen upp till hatthyllan. Så grodan backade, tog sats och hoppade så högt att... Och den föll i akvariet. Oj. Mm. Mm. Hunden sov så gott. Men vaknade och tassade till grodan och frågade: vad gör du? Grodan kämpade och plaskade och sa: jag kan inte simma. Hunden skakade på huvudet och sa: grodor kan visst simma. Grodan provade. Och den kunde simma. Ja! Mm. Mm. Hunden tassade tillbaka till sin plats och fortsatte att sova gott. Mm. Och grodan var så glad och simmade på rygg. Wee, wee, wee. Mm. Så där. Mm. Nu är sagan slut. God natt och hej då.